kön ringlade sig långa förväntansfulla barn som ville bli tecknade som zombies på stadsbiblioteket i Helsingborg. Jag brukar titta på zombiesar och jag gillar spel och sånt som har zombiesar i. Varför är de så häftiga då? Jo, men de lever men de är ändå döda. Finns det zombiesar på riktigt tror du? Ja, inte just nu men de kan finnas. Du tror att de kanske kommer i framtiden? Mm. Det var coolt. Lite sånt. Mm. Hur länge fick du vänta? Ja, det var jättelänge. På en timme eller något. Var det värt det då? Ja. En timme ungefär. Ja, typ. Var det värt det? Ja. Ja. Vad tycker ni om teckningarna då? Jättekoola. Mm. Varför ville du bli en zombie? För att de är coola. De är läskiga. Vad är det som är så häftigt med de där zombies? Nej, men de är så här riktigt coola och typ omänskliga och så coolt. Halloween och sånt. Han ritade fint. Vad ska du göra med teckningen nu då? Vi ska rama in den i en ram. Är det någonting som du är missnöjd eller nöjd med som du tänkte vara speciellt? Den är bra. Mm. Alltså man typ ser mig sånt här. Det är bra. Vad tycker du om att se dig som zombie då? Det var cool typ. Förutom stort intresse för zombieteckningarna så var bibliotekets Halloween-pyssel populärt. Barn och vuxna fick också chansen under torsdagen att lyssna till högläsning ur skräckböcker. Däremot så kunde det vara lite kusligt om kvällarna. Jag tycker man ska läsa lite sån litteratur också med barnen? Eller? Alltså för mindre barn så tycker jag absolut man kan läsa skräckisar tillsammans. Så det är ju viktigt att man liksom ryser tillsammans och pratar om det här så inte barnet blir jätterädd och kanske inte kan somna utan man får ju ta det varligt. Och bli lite rädd är ju aldrig farligt faktiskt. Han hade sett det han hade sett och han hade hört det han hade hört. Och tänkte inte för sitt liv gå tillbaka ner dit och sova.